Vad innebär trygghet? När känner du dig säker? Vi hör och läser mycket om trygghet och säkerhet dagligen. Ofta beskrivs behovet av att skydda någon eller något mot ett yttre hot. Men många olika saker påverkar vad det innebär att leva i trygghet och säkerhet. Trygghet för mig är att ha tillgång till bra sjukvård. To have a stable job that matches with your personal desire. Känna mig inkluderad i samhället. The ability to live in a world where peace governs and not war. Att det ska göras någonting åt klimatkriset. Having civil, political and social rights. Trygghet för mig är att ha människor som jag vet älskar mig. På mänskliga rättighetsdagarna den 17-18 november kan du delta i samtal om rätten till ett liv i trygghet och säkerhet, där vi lyfter fram perspektiv som även inkluderar social trygghet och personlig säkerhet. Välkommen!